Hej, jag heter Kristina, är kommundirektör i Skellefteå kommun och varje vecka sedan i mars så har jag haft rapporter över det aktuella läget i den här coronapandemin. Men nu har jag inte haft någon rapport sedan den 22 december så jag tänkte börja med faktiskt de här rapporterna med att berätta om lite nuläget. Och här i Skellefteå så är ju smittspridningen fortfarande väldigt hög. För vissa har vi ett bättre läge än när smittspridningen var som störst i november. Men den är fortfarande väldigt hög. Så därför vill jag återigen fortsätta att verkligen påtala till mig själv och till er alla att vi ska hålla oss till de här rekommendationerna. Det vill säga stanna hemma vid minsta symptom, håll avståndet och tvätta händerna. Och sammanfattningsvis så handlar det nu om att vi som har möjlighet ska möta så få nya personer som möjligt. Många tänker nu på de här vaccinationerna och en väldigt positiv nyhet är ju att vaccinationerna startade i Skellefteå förra veckan. Och de som vaccineras är ju nu de som är i fas 1, det vill säga personer som bor på särskilda boenden för äldre eller som har hemtjänst och är över 70 år. Och det här handlar också om vaccination av vård- och omsorgspersonal som arbetar nära de som har hemtjänst eller bor på särskilda boenden och nära hushållskontakter. Jag vill också betona i det här läget att det är Region Västerbotten som ansvarar för vaccinationerna, men att vi i den här fas 1 som kommun har bistått dem med den här vaccineringen. Jag kommer att återkomma förstås till vaccinationerna i ett senare program, för det här är ju högintressant och jag kommer också att behöva belysa den insatsen mycket mer. Men redan nu så vill jag passa på att understryka att vi var och en verkligen tar chansen att vaccinera oss. Genom att vaccinera oss så handlar det förstås om att skydda sig själv, skydda sig andra. Men det handlar också om att vi kan bidra till att hejda den dödligaste pandemin som Sverige och världen inte har upplevt sedan den spanska sjukan för över 100 år sedan. Så ta chansen ni som har möjlighet. Skolorna har nu dragit igång efter jullovet och de sista dagarna före jullovet så övergick då högstadieskolorna till distansundervisning. Men idag startar undervisningen som vanligt igen, fast inte helt och hållet. Enligt ett regeringsbeslut så är det ju numera möjligt för högstadier att bedriva distansundervisning. Och vi kommer att försöka glesa ut antalet personer på skolor där det är trångt. Och därför kommer vissa skolor att ha delar av undervisningen på distans. Och det är ju såklart så att förutsättningarna varierar och därför kommer det att se olika ut mellan olika skolor. Vi kommer helt enkelt att titta på varierande form av lösningar. Men så fort det sker en förändring så kommer vi att hålla er uppdaterade på olika sätt. Igår startade också undervisningen och terminen för gymnasieskolorna och där är det ju sedan tidigare beslutat att det är distans- och fjärrundervisning som gäller i första hand då fram till 24 januari. Och beslutet gäller då inte introduktionsprogram och gymnasiesärskolan. Och här får vi se då om det kommer att bli en förlängning efter den 24 januari. I torsdags så infördes också rekommendation om munskydd i kollektivtrafiken. Och det här är lite speciella regler för det här gäller ju för alla personer födda 2004 och tidigare. Och det gäller inte hela dagar utan det gäller vardagar mellan klockan 7 och 9 och mellan 16 och 18, det vill säga de tider då man bedömer att folkmängden som åker med kollektivtrafik är som störst. Och jag vill betona också att det är resenärernas ansvar att själv skaffa munskydd. Och tänk också då på i det här läget att munskydden ska ha en CE-märkning för att vara fullgoda. I torsdags så genomförde vi även en annan förändring. Då öppnade stadsbiblioteket igen, men bara 5 timmar varje vardag och bara för nödvändiga besök. Och biblioteket är ju förstås då enbart öppet för självservice och hela utbudet av bibliotekets tjänster kommer ju därför inte att vara tillgängligt. Och den här förändringen gjordes då efter att regeringen och Folkhälsomyndigheten meddelade att bibliotek inte längre finns med bland de verksamheter som uppmanas hålla stängt med anledning av pandemin. Men vi är väldigt restriktiva och har förändrade öppettider som sagt då. Slutligen några ord om den här nya pandemilagen som började gälla då i söndags.
Och det här är ju en tillfällig lag som ger regeringen rätt att begränsa eller helt stänga verksamheter som till exempel gym, köpcenter, kollektivtrafik eller olika typer av festarrangemang. Och lagen tillämpas vid tillfällen då verksamheterna inte bedrivs eller bedöms bedrivas på ett smittsäkert sätt. Och det är ju länsstyrelsen som är tillsynsmyndighet och kontrollerar om de här besluten följs. Och vår miljöavdelning för just nu en dialog med länsstyrelsen om hur arbetsfördelningen ska se ut i den här tillsynen. Och det här är lite om det aktuella läget just nu. Fortsätt att hålla er till rekommendationerna så syns vi igen nästa vecka.